Jonas Davidsson efter den sensationella Rosbygdssegern mot Indianerna på bortaplan. Det här trodde ni inte själva ens, va? Nej, det är klart. Jag menar, de är ju vinklippta från början, va? Med några skador hit och dit. Men som sagt, man har trott det någonstans, va? Men vi visste att det skulle bli tufft. Sen åker Jonsson i backen i första heatet, tänkte att nu kommer det bli extra tufft, va? Men vi kör bra allihop, tycker jag, kör bra liksom. Alla är med och bidrar, och det är det som gäller, och då kommer vi vara med i många matcher framöver, tror jag. Ni ligger under med 4 poäng med 2 hit kvar. Då ställer de ut Iversen och Fredrik Lindgren. Du stod ju inne och tittade på det hitet. Trodde du att ni skulle kunna vinna när de avslutar med de förarna? Nej, man visste att de kommer vara starka efter paus, va? Och som sagt, det hitet trodde jag väl mer på övervikt åt Indianerna. Men som sagt, de bevisar vad de kan. Wallasek och Harris skulle ta den för Metta hur viktigt som helst. För det var skönt att det var avgjort innan hit 15, som sagt var. Så klockrent och kul för dem att komma igång lite grann. Ja, nu har ni slagit först guldtippade Vetlanda och sen finaltippade av många.